Lopp 6, V5:s tredje avdelning, hästägarkannan med rubriken Tolins blommor. Det går till nummer 10, Odins. Ja, stort grattis till det här. Jo, tack. Vad hände i sista sväng? Nej, hon ville hem så bröt ut och stannade till. Men jag fick på andra tanker och då kom hon tillbaka igen. Så, jag är stark och rejäl. Tror du att det var kört när hon bröt ut? Ja, jag började lura då, men så kände jag att jag tog tak i grejen igen och då trodde jag att det skulle gå bra. Och sen upploppet ner så avgjorde ni helt en direkt? Ja, jag hade ganska bra kontroll då. När man ser på gramraden så är det en häst som galopperar mest hela tiden. Och idag så är det väl ingen galopp i alla fall? Jo, hon tog någon steg här efter 100 meter, men det var faktiskt min skyld. Jag skulle ut i andra spår och så blev det lite tajt där så jag måtte korrigera lite brått där och då hoppade någon steg bara, men nu tog tak i det igen. Men dagen när hästen där så travar lopp efter lopp så finns det mycket pengar att hämta? Ja, det är en väldigt fin kapacitet. Nu har jag varit så het och dum, men hur blir lugnare och finare och börjar snart att fatta det här nu. Ja, då slutar vi så. Stort grattis! Jo, tack!